Det är ju väldigt roligt att göra den här testdagen och få träffa resenärerna och få ta del av deras upplevelse, men även förarnas upplevelse, där vi får en ökad förståelse för varandra och förarna och resenärerna också får tid att prata med varandra och lära av varandra. Den största utmaningen det är egentligen om busshållplatsen är anpassad gentemot bussen som kommer och så sen så om de hjälpmedel som är i själva bussen, att de fungerar som de ska så att man kan sitta på ett säkert sätt. När man åker buss och det är jättemycket folk och det är jättemycket barnvagnar och så, då finns det inte plats. Så det är mitt stora irritationsmoment. När man åker på landsväg måste man ju vara fastspänd i golvet. Det kan vara svårt att spänna fast stolen på grund av utformning på rullstolsplatsen, att det är för trångt att komma åt eller att fästpunkterna kan vara lite för korta. Vi behöver se hur det ser ut i verkligheten och om det verkligen fungerar. Och de här dagarna, de är till för att vi får lyssna både på resenärerna och på förarna. Jag tycker att Ultra gör det bra att, genom att visa och kanske belysa de svårigheter och kanske brister så att säga, i bussåkandet, att belysa det på ett bra sätt.